Yeah. Aha. Ludde slår på snopp, utkikar för kopp. När tjejer kommer, då snopp dropp. När killar kommer, full pop. Ludde med gay, en rodkopp. Hans genis har aldrig stopp. Ludde han är sned, och ska kul från P. Kuk i mun, han le. Han slutar inte be. Ludde skär as fuck. Little penis, man is suck. Ludde comes out from the truck. Lures kids, hopes for luck. Ludde gay, hallå. Han har ingen koll. Hans ass är rund som ball. Hans kuk vänder håll. Borda gay, som disco roll. Han säger han inte gay. Bötta, han säger nej. Tror du på han eller mig? Eller han har inte en tjej.